Viktor Fast, grattis till segern här i kvartsfinal 3. Ja, tack så mycket. Tack, tack. Du håller nollan och blir stor matchhjälte i kväll. Vad säger du om din egna prestation? Nej, framförallt så tycker jag det är vi som spelar som lag idag. Fantastiskt bra. Vi hade ett bra snack efter förra matchen här. Och även fast vi har tagit med oss två vinster i de matcherna så har vi inte varit riktigt nöjda med hur vi har spelat dem. Och idag tycker jag det ser helt annorlunda ut på banan. Och då gör det lättare för mig också att stå i mål. Liksom. Så det går hand i hand. Mm. Nu blir det hem och få lite vila. Sen är det kvartsfinal 4 här i Karlstad i morgon. Där ni kan knipa avancemang till semifinal. Hur gärna skulle ni vilja göra det? Ja, nej, vi behöver en match till för att gå vidare. Och det är det vi siktar på imorgon. Vi får njuta lite grann en stund här. Och sen gäller det att ladda om batterierna och få en god nattsömn här på hotellet. Och ladda för matchen imorgon. Mm. Finns det några detaljer i spelet som ni vill slipa lite ytterligare på? Nej, jag tycker det finns säkert alltid saker som man kan göra annorlunda och bättre. Men jag tycker överlag att vi gör en mycket bättre match idag än vad vi gjorde senast. Så det känns bra. Vi är på rätt väg. Tack så mycket och än en gång grattis till segern. Tack så mycket. Tackar.